Välkomna till Kvällsöppet. Amalgamförgiftning, det har vi pratat om i Kvällsöppet tidigare. Elallergi, det har vi också pratat om i Kvällsöppet och i andra debattprogram av olika slag. Men nu har det hänt något nytt, därför att nu finns det forskare som hävdar att det finns ett samband mellan amalgam och elallergi. Det här ska vi prata mer om just med forskare i Kvällsöppet och med patienter också ikväll. Våldsdebatten, filmvåldsdebatten, ja, den har vi också fört i Kvällsöppet tidigare. Men där har också hänt något nytt. Idag så skärper kulturminister Margot Wallström tonen och säger att nu får det hända någonting. Och hon ställer krav på tv-bolagen. Hon ställer krav på en slags våldsfria zoner i tv-programmen mellan klockan 18 och 21 till exempel. Där ska vi också prata mer om. Och så Nydemokrati, ja, de har vi också pratat om tidigare. Men nu händer det också något märkligt där. Möjligen är det väl kanske sista sucken. Det har kommit ut en bok som möjligen kunde ses som en slags nekrologi eller nekrolog. Sista suck över Nydemokrati överhuvudtaget. Kannibalerna kallas den, och då förstår ni tonen. Bert Karlsson är här och bokförfattaren, allmänt kallad Holken. Han var kanslichef på Nydemokrati. Men vi ska börja om filmvåldet. Välkomna hit. Det är alltså så att Margot Wallström idag har sagt att vi kanske får skärpa radiolagen. Hon vill att man ska använda en handbok för tittare som vill klaga på onödigt våld i tv-programmen. Dessutom så vill hon se att de svenska tv-kanalerna, som jag nämnde, minskar våldsinslagen före klockan 9 på kvällen. TV-våldets påverkan på barn och ungdomar, ja, det är en debatt som har förts. Men, och den har väl varierat från olika år. Många har menat att det här finns ett märkligt samband mellan vad som händer ute på gatorna och vad vi ser på TV. Nu går en forskare fram, Ulf Dahlqvist, du är välkommen hit, och säger att egentligen finns det minst 9 goda skäl att se på våldsfilm. Det är att vara uppkäftig, så att säga, i tiden. Ja, det är väl inget nytt det här egentligen. Jag får börja med att säga att jag tycker väl att det här egentligen är ganska bra, Margot Wallströms förslag. Talar vi om barnen, de riktigt unga barnen. För de riktigt de unga barnen, ja, eftersom de faktiskt blir skrämda och oroade av våld på tv. Men om det skulle ha någon effekt på våldet i samhället, det ställer jag mig ganska tveksam till. Ja, ja, du menar att våld på något sätt, nästan att effektiva våldet nästan fyller någon slags behov? Ja, någon slags behov måste det ju finnas eftersom det är så pass populärt. Ja, förklara mer vad du tänker. Vi har, jag och en kollega vid sociologiska institutionen i Lund, Annika Eriksson, har precis färdigställt en studie av de populäraste filmerna, actionfilmerna och tv-deckarna under 1994. Och de här tv-deckarna, de ses alltså varje vecka av 3,5 miljoner människor. Det måste finnas någon anledning till att man tittar på de här. Men nu talar man ju i och för sig då om tv-deckare. Det kan ju låta lite snällt och så. Men det här, det finns väl grader i helvetet, så att säga, på den här punkten, va? Ja, det är ju det som är... Man säger anledningen till hela debatten, kanske. Man tar alltid upp de smaskigaste exemplen man hittar och försöker sedan döma ut en hel tv- och filmkultur utifrån det här. Nu har vi tittat på de populäraste filmerna och tv-programmen, och det är synnerligen moraliska historier med en synnerligen stark sensmoral. Moraliska historier i meningen att det goda alltid segrar. Det goda alltid segrar. Det godas våld. Och de onda alltid är onda, god, så att säga. De onda är onda, och de goda agerar för att upprätthålla rådande normer och värderingar. Men du går ju rätt långt ändå, kan jag tänka mig, att du själv också känner när du säger att det finns positiva, väldigt positiva effekter av våldsskildringar. Vad menar du då? Vilka är de? Nu säger jag inte att det är våldet i sig som har positiva effekter, men jag säger att den moraliska kontext, det moraliska sammanhang det förekommer i allmänhet, är moraliska sammanhang som medparten av oss säkerligen skulle sympatisera med.
Ja, värre än så är det inte, menar du. Men det där känner inte människor igen. Jag tycker inte själv att jag känner igen de bilderna. Tvärtom, allt för många skrämmande våldsinslag. Ja, alltså debatten är ju lite konstig i det att man å ena sidan så säger man att det visas aldrig några konsekvenser av våldet, vilket då skulle leda till att folk tror att man kan slå och slå. Å andra sidan så säger man att våldet är alldeles för detaljerat och närgånget och blodigt och brutalt. Mm. Det här är ju två påståenden som jag inte får ihop i alla fall. Det stämmer inte ens. Nej. Men då säger du istället att här råder någon slags moralisk panik då bland människorna och bland debattörerna och bland kulturfolket, och i det här fallet nu är det ju nästan som man kan tro då att fru kulturministern har moralisk panik. Ja, moralisk panik har ju blivit något av ett urholkat uttryck eftersom det används i alla upptänkliga sammanhang. Det finns ju en oro bland medborgarna inför tv och filmvåld. Vad jag tror är att den här oron egentligen är uttryck för någonting helt annat, det vill säga ett oro inför verkligt våld snarare än tv-våld. Och om man tittar på den forskning som existerar kring kopplingen mellan fiktionsvåld och verkligt våld, så idag vet man inte mycket mer än att det finns ett samband, men man vet inte om det är så att våldsamma människor söker sig till våldsam film eller om det är så att våldsam film producerar våldsamma människor. Du är ändå själv rätt tveksam till det här sambandet, kan jag tolka dig? Jag är nog av den uppfattningen att som forskare så kan vi helt enkelt inte besvara den här frågan, även om många har försökt göra det och många gör det än idag. Ska vi göra så att vi försöker besvara frågan lite grann utan att vara alltför vetenskapliga då, genom att be Ronny Lindgren som är offer för verkligt våld att du kommer in i studion här. Välkommen. Så här ser en person, ja okej, varsågod, slå dig ner. Välkommen hit. Så här ser en person utsatt för verkligt våld ut alltså. Vad hände i helgen här? Jo, det var ju lördags kväll. Vi var ute och köpt julklappar, jag och två kamrater. Och jag checkade ett julbord efter det och tagit en öl och stod på väg hem. Och vi kom utanför Dublin, det står här och gående. Och kom lite efter. Och han skrek till att han blev rånad eller att någon skulle försöka sno hans plånbok då. Mm. Så vände vi oss om och så han och tjattlade med två killar då. Och vi går tillbaka till han och det avstyrs väl det här då. Men vi liksom frågasätter om verkligen man ska göra på det viset och sno plånböcker. Och då. Ni börjar argumentera ja, om... lite grann så va. Så vi följer efter dem och killen bara går ner mot NK. När han gått en 10 meter så slutar den ringen runt 10-12 killar i 17-18-årsåldern runt omkring oss. Och börjar puckla på oss och hoppa på oss och slåss och sparka då. Vad hände precis för din del? Alltså, du ser ju rätt väl blåsa av. Ja, jag fick, först fick jag en knytnäve i ansiktet här då, va. Så vände jag om och sen fick jag en kille som hoppade upp och med en fot och sparkade mig rätt över näsan här. Du hade en synpunkt på ålder ungefär? 17, 18, 19 år någonstans där. Ja. Du simmar aldrig utan du överlevde och det var vad som hände för din del? Ja, just det. Ja, Ronny, vi kan fråga dig mera sen, men det skulle vara intressant ändå att höra med Ulf här om det här, det kan ju ändå inte vara osannolikt att våldsfilmer, att våldsskildringar på något sätt ändå trubbar av unga människors medvetande. Överhuvudtaget inte bara unga människor utan alla svårt medvetande. Det finns ganska många undersökningar om avtrubbning av våld i media. Och vad man har kommit fram till är att jo, man kan tala om avtrubbning inför medievåld. Tittar jag mycket på blodig skräckfilm så efter ett tag så reagerar inte jag för blodig skräckfilm och tycker det är äckligt när det flyger blod och tarmar och allt vad som flyger i de här filmerna. Man har däremot inte funnit några som helst tecken på en avtrubbning inför verkligt våld. Mm. Utan att de här filmerna skulle då alltså inte påverka möjligheten till medkänsla för andra människor. Ja, det verkliga våldet menar skulle inte påverka? Filmvåldet påverkar oss. Så men däremot, om vi förflyttar oss från filmvåldet till det verkliga våldet, alltså det som vi också ser skildrat då. Jag menar, här har vi dels ett underhållningsvåld, ett fictionvåld skildrat i tv, i deckare, i andra sammanhang. Och så. Sen har du nyhetsvåldet, är det som skildrar. Har du någon synpunkt där?
Nej, att vad man har funnit där är att inte så att man kan tala om en avtrubbning inför våldet i sig, men att efter ett tag så tröttnar tittarna på en specifik fråga. Man vet att till exempel rapporteringen från Bosnien, när vi har hört om en massa elände i Bosnien i ett halvår, då kan man inte känna samma engagemang för den frågan längre. Där upphör liksom medkänslan, empatin som vi brukar tala om. Men Ronny, om man, när du nu har funderat över helgen, idag har du opererat ska vi säga, du kommer direkt från operationsbordet nästan. Vad har du gjort för reflektioner då om det här med de här unga människorna som pucklade på dig? Jag tror inte att ungdomen förstår vad en spark kan innebära faktiskt. Vad tror du de har fått sina förebilder, sina intryck då? Ja, jag tror inte så säger du. Jag tror att det är från tv och så. För jag menar att när vi växte upp, video, och tv och allt vad det är. När vi växte upp så var det Flynn och allt uppe. Då var det svärd, träsvärd och allt vi fäktades med. Va? Så då fick vi de förebilderna från filmerna som var då. Hur gammal är du? Jag var 48. Ja, 48 och 50 år. Vi har ju alltid sagt så i den generationen. Nu är de för hemska, de här ungdomarna. Och nu är samhället är förskräckligt och det påverkar. Är det inte bara att vi är lite konservativa? Nej, tror jag inte. För det ser man ju att ungdomar då de kan stå i en kiosk och måtta sparkar upp mot trästolpar eller mot glasrutor eller mot vad som helst. Då, va? Jag menar att det är ju för att de tränar sig för att slåss helt enkelt. Va? Mm. Det är ju en kick för dem att slåss. Jag tror säkert att de här killarna som hoppar på oss kan sätta idag eller efter helgen och skryta vad de har gjort. Va? Du är rätt övertygad om att det är det som gäller? Ja, det är Man måste skilja på två tänkbara effekter här av filmvåld. Å ena sidan inspiration och den andra instruktion. Och om vi börjar med instruktion så är det att jag ser på en film hur en karatespark går till. Då vet jag det. Det kan jag läsa i en bok också. Mm. Eller jag kan gå på en karatekurs som stöds av Svenska Riksidrottsförbundet. Å andra sidan inspiration. Att jag verkligen får impulsen att utföra de här våldshandlingarna av filmen. Det är den andra delen här jag ställer mig tveksam till. Och många med mig. Mm. Vi ska vara Christer Olsson ändå säger, du jobbar mycket med tv-våld, du är ute i skolorna, du föreläser, du hävdar till och med att var femte misshandel beror på den här typen av våldsskildring. Mm. Är det så, tror du? Ja, först vill jag tacka dig Ronny. Jag tycker det är väldigt starkt att du kommer hit. Du har varit i verkligheten för ett par dagar sedan. Tack ska du ha. Och ställer du några frågor ytterligare här till Ulf Sivert så tror jag att vi är både överens också. Debatten pös ut lite grann och det är jag glad för i och för sig. Du har dessutom egna barn. Så hur menar du då? Alltså? Ja, han sa ju direkt här, vännen Ulf, att visst kan barn bli rädda och oroliga. Mm. Och det är ju så att de flesta gånger när ett barn, en ung människa, ser en olämplig film så är det en inåtgående verkan. Sen det här att filmvåld... det kan ju... Vi ska inte tala vetenskapligt här ikväll, men... du har ju honom i samma hus om inte byggnaderna ligger lite spridda ner i Lund, Karl-Erik Rosengren, som är mediapanel, det känner du väl till förmodligen. Mm. Har forskat i 20 år, så att, och där är ju slutsatsen, jag delar den, att var femte, var tionde, kanske så mycket som var alltså 20% av det våld som sker, om man nu skulle kunna dissekera. Det är omöjligt egentligen, därför att det är många... olika men här, om du tar tonåren, det här 17-åringar tror du ungefär, alltså övre tonåren är det här. Och du ställer sig upp på det här begränsningen för de riktigt små barnen uppenbarligen. Men tar du högstadiegenerationen där du är ute och föreläser? Alltså. Hur allvarligt ser du på de här frågorna då? Ja, nu vill jag inte diskutera i och för sig Ronnys, men jag skulle kunna tänka mig att här finns en inlärd instruktion, kallade det för instruktion. Och i kombination med alkohol när, eller något annat gift utplånar hämningens gränser så kommer den här inlärda instruktionen fram och utförs på riktigt. Och det är möjligt utan att jag diskuterar enskilda fallet. En omedveten instruktion på något sätt? Någon slags inlärning som man ändå inte tror att det är? Ja, till viss del omedveten men också, ja jag tror alltså att det händer att ungdomar lär in sånt de aldrig skulle använda i nyttigt tillstånd. Nu talar vi om tonåringar, för det var det du bad mig om. Som utlöses när hjärnan är utsatt för något gift, sa jag. Och det är den här mångfacetteringen alltså som gör att jag tycker egentligen inte om att samtala om en orsak, utan det är många orsaker. Men blir det en känslomässig avtrubbning som oavsett droger och annat gör oss våldsbenägna, tror du, med det här myckna skildrandet?
Ja. Det är ju inte tillfälligt ändå att kulturministern går ut med det här och att den här debatten förs i USA. Den förs väldigt länge och krav på tv-bolagen att göra förändringar. Jag har ju själv hållit på i 15 år så där slår vi ju en svängdörr, Wallström och jag. Även om jag tycker det hon har sagt är bra så var det mycket väsen för lite öl som bondmodan sa. Är det för lite det hon kräver idag? Alltså. Ja, det tycker jag i och för sig. Men vad skulle hon sagt? Vad skulle hon ha krävt då? Ja, hon skulle mycket tidigare. Hon arbetade ju innan hon blev minister i förra omgången starkt för förhandsgranskning, exempelvis av all videofilm. Då hade vi fått bort det värsta. Men det plockades hon ner, förmodar jag, Göransson och andra, så fort hon kom till taburetten. Men det är bra det hon har sagt idag. Ja, det hon säger, ja. Men då menar du att då räcker inte det. Nej. För handling måste, och en sån handling måste vara då radikalare än vad hon säger. Ja, idag. Det spelar ingen roll om man drunknar på 3 meters djup eller 10 meter. Vi är på väg till landkänning, men vi är inte där. Det är bra det hon har sagt. Vi är på rätt väg. Ann-Katrin Hagerbäck är sekreterare, huvudsekreterare i något som heter Våldsskildringsrådet. Bra, men inte tillräckligt, säger deltagare här. Vad säger du? Ja, det återstår ju att se. Det här är ju önskemål som har framförts idag från Kulturdepartementet och där också Våldsskildringsrådet och många andra organisationer i Sverige och framförallt en väldigt stark opinion står bakom. Vad jag tycker ni missar lite i er debatt, det är ju att vi har ju fått ett så annorlunda mediesamhälle mot vad vi hade för bara 15 eller 10 år sedan. Då gick man på bio eller man gick ut och hyrde en videofilm, men det krävdes så att säga en aktiv handling och det var en viss svårighet att komma i kontakt med det här när man var väldigt ung. Idag så har vi ju tv-kanaler i ett oändligt antal som går direkt in i vardagsrummet. Och du har ju både videoutvecklingen och alla de här kabelföretag som vi har. Men menar du då, är slutsatsen då för dig att tv-våld påverkar på det här sätt som vi har pratat om? Ja, alltså om tv-våld påverkar så att man går ut på gatorna och slår ner folk, det är ju faktiskt forskningen ganska delad kring. Ja, men ni måste ha en uppfattning om detta ändå. Det finns ju samma, men vi vet ju också att de som verkligen gör kriminella brott, alltså så att de hamnar i polisregister, de har ju ofta väldigt mycket annan tung social belastning dessutom med sig. Men de har också varit storkonsumenter av våldsvideo. Men vad jag tycker kan vara mycket mer intressant att diskutera, det är ju så att säga hur det påverkar barn som väldigt tidigt börjar se sånt här i så stora mängder som man kan göra idag. Och snarare vad som händer här inne. Och det är ju lite grann en fråga om vad vi vill ha för samhälle. Ulf Dahlqvist tycker att det är lite överdrivet här. Så tolkar jag ändå att debatten är lite överdriven. Ja, så vad man vet vad gäller produktionen av våldsamma människor så finns det ju ett antal faktorer som är så ohyggligt mycket mer avgörande än medievåld. Vi vet att missbruk, om man får stryk som barn, splittrade familjer, allmänna sociala problem, då, att det går dåligt i skolan, att det har så fruktansvärt mycket större inverkan, även om vi då accepterar att medievåldet skulle kunna ha en viss inflytande. Så det är och lite grann att slåss mot väderkvarnarna. Men måste man inte ingripa på massa områden istället? Det här är ett av områdena. Är det inte så ni menar från Våldsskildringsrådet? Jo, det måste ju ingripas på många plan. Alltså, jag kan säga att jag tycker att det finns 4 metoder här. Det ena handlar om lagstiftning som ska sätta de yttersta gränserna. Det andra handlar om att föräldrar har ett betydligt större ansvar idag för att själv sätta gränser hemma. Och då måste man få hjälp av tv-kanalerna med någon sorts markering av vad som är barnförbjudet. Eller alltså våldsfria zoner som det också har pratats om idag. Det tredje är ju medieundervisning i skolan. Som jag tror är en väldigt viktig del att, så att säga, lära sig att förstå det här och se skimret. Hur skimret egentligen kommer till bakom de här härliga filmerna. Och det fjärde? Vad har jag sagt? Lagstiftning, föräldraansvar och producentansvar. Mycket viktigt. Och det är ju en stor del av vad dagens tema har varit. Att tv-kanalerna måste tänka mer på att det sitter en väldigt ung publik. Mm. Och att man inte är ensam som sänder i etern, utan att man har sällskap av väldigt många kanaler. Och tillsammans blir det en enormt stor mängd våld som barn kommer i kontakt med.
väldigt tidigt i livet. Okay. Tack ska du ha. Skärp radiolagen om det skulle behövas, sa Margot Wallström. Är det det som du menar till sist? Ja, bland annat som en del. Jag delar Agerbäcks fyra delar här och lagstiftning var en av dem. Ja visst, skärp radiolagen. Visst, det är en av möjligheterna. Tack för att ni kom hit. Den här boken har kommit ut i dagarna. Kannibalerna heter den, utav John Holk Bergman. Holken allmänt kallad. Hulken skulle man möjligen kunna byta namn på eftersom det är en rätt frän bok. Man skulle också kunna säga att det här är nekrologen över Nydemokrati, partiet som ju steg upp som sol och möjligen föll som pannkaka. Att det är rörigt i partiet, ja det kunde man förstå, men att det var så illa, det var väl ändå lite svårare att förstå. Kannibaler och alla möjliga andra tillmälen. Vi ska ge er en liten återblick i några av de akuta problem som vi kunde följa i slutet av partiets period i riksdagen. Jag vill inte vara med. Jag vill inte vara med. Kan man inte leda partiet, det vill säga ledare på det sätt man själv tycker riktigt, då ska man avgå. Hade jag varit i hennes kläder så hade jag nog varit på väg härifrån i det här laget. Ni kan inte få vara i fred på toaletten en sekund. Jag förstår att du är besviken. Ja, här beskrivs partiets år i riksdagen i den här boken som röriga, fyllda med slagsmål, svek, brottslighet, sprit och slöseri med skattepengar, löftesbrott, polisingripanden och till och med rent rasistiska kontakter. Det är vad man kan läsa om i den här boken, Holken. Varför skriver du den här boken? Ja, säger att det var för att påverka eller beta av abstinensbesvären. När man har sysslat med politik väldigt länge, då blir det som ett behagligt gift. Och när jag sen hoppar av så där abrupt förra året i valrörelsen, då känner jag ett behov av att göra någonting. Och är det här sanningsskillningen? Är det här som är den slutliga sanningen nu om Ny Demokrati? Nej, det är min sanning. Ja, här har jag skrivit och beskrivit hur jag upplevde den här perioden och vad som hände som jag ser det. Det finns säkert andra som har sina sanningar. Du skriver ju om det här att den verkliga krisen började när Ian Wachtmeister avgick. Ja. Var det då som allt bröt ut? Alltså hela... Ja, då öppnade vägen för allt. Då släpptes alla krafter fria. Det gjorde ju uppenbarligen, du berättade om fraktionsbildningar av alla möjliga slag här. Ja. Det kallas den ena gruppen efter den andra. Jag har dragit ut när det var aprilstyrelsen, junistyrelsen, augustistyrelsen, Bornholmsgruppen. Ja, ni kan läsa här nere väldigt tydligt var de finns någonstans. Det slutade så småningom med, ja det var DAS-fraktionen och det var Bertfalangen och det slutade med rasistfraktionen inom augustistyrelsen. Det är ju bra såpopera möjligen, men... Ja. Vi måste hitta något sätt att namnge alla. Vi kunde inte rabbla upp alla namn som ingick i de här olika fraktionerna. Och, vi började med månader och till slut fick man nästan bara använda datum istället. Så många blev det. Jag hade funderat över det svek som alltihop det här måste innebära ändå för en massa människor som trots allt trodde på det. Jo. Jag träffar fortfarande många människor, även sådana som inte röstade på Ny Demokrati, som är besvikna för att det gick som det gick. De tyckte att det här var en så bra idé. Och då gick det. Fick ett så ovärdigt slut. Patrik Billan, Bert Karlsson. Hur är det nu? Alltså, allt det här, stämmer det här nu? Är det den bild du har också? Nej, jag vet inte. Det var ju som Holken sa, det var hans bild. Jag känner väl inte igen det på det sättet. Det är klart att om man tar ut vissa bitar så kan det nog stämma, det tror jag säkert. Pengarna gick åt till spritfester, det var... Ja, det vet jag ingenting om. Det vet du inte om. Jag dricker inte sprit, så jag har aldrig varit med på det. De jag umgicks med i riksdagen, de hade inga sådana problem. Men som du vet så är ju spritproblemet ett stort problem i riksdagen, så det säkert fanns i vår grupp också. Men det var, om det inte var till sprit så var det i alla fall till dåliga projekt och till beslut som... Ja, det sista var det ju. Alltså jag, lyckligtvis var inte jag med speciellt mycket i den här biten. Jag försökte få ordning på det innan jag lämnade. Så försökte jag faktiskt få en partiledare och vi fick en som jag tyckte hade blivit alldeles utmärkt, det var ju Harriet. Tyvärr så svek hon.
förstörde alla förutsättningar för att det skulle bli ett seriöst parti i fortsättningen. Men fanns det egentligen? Alltså den här bilden är ju ändå dödsstöten på något sätt. Nu kommer det upp, nu kommer sanningen så att säga fram. Jo, men det börjar ju mycket tidigare vad Holken säger här. Jag menar, Ian avgick ju av ett enda skäl att han inte kunde styra det med, gruppen på det sättet som han hade tänkt sig. Jag menar, det var ju Ian som skulle bestämma allting. Och vi ville inte gå åt höger, utan vi ville vara i mitten, som vi en gång hade lovat våra väljare. Och vi ville följa vårt partiprogram, men vi gjorde aldrig det. Jag menar, det går ju, Ian var ju väldigt mån om att säga saker och ting i riksdagen och överallt på gator och torg. Men sen röstade vi aldrig så. Men... Och det var ju det som började sönderfallet egentligen, att till slut så blev det ju fler och fler som ifrågasatte Ian. Och därför så tog han ju konsekvenserna och avgick, och det gjorde han ju på ett sätt då för att naturligtvis skada partiet. Det var ju helt medvetet gjort. Holken är ett namn på dig, Ians Torped är ett annat namn på dig. Ja. Vad innebar det? Ja, jag for ju runt i landet och... Och slog ner dem som inte sa ja, inte det de skulle säga? Ja. Men det skedde väl lite grann på med administrativa knep och metoder. Men det var mycket bråk. Vi hade väldigt mycket framstegspartister som tog sig in i partiet och ställde till oreda. Rasistiska kontakter talar de om här, ja, alltså. Det ja, var det uppe. Ja. Det var väldigt mycket, en hel del brottslingar också. Det var mycket pengar. Vi ska komma ihåg att det var inte bara det statliga partistödet. Det är också kommunala partistöd. Så i vissa kommuner var det hundratusentals kronor. Och det var ju attraktivt för många. Men vad säger det? Vad drar du för slutsats mer än att det är någon slags terapeutisk åtgärd att skriva den här boken och skälla ut alla och i stort sett svartlista dem? Nej, det gör jag inte. Det här är ingen hatbok eller skandalbok. Nej, det är hårda beskyllningar på rätt många människor som går och namnger och känner igen. Ja, och det är som sagt, det är så som jag upplevde det. Men vad drar du för slutsats om rent demokratiskt det här? Var det fel från början? Så att säga? Ja, ska man bilda ett nytt parti, då kan man inte göra det uppifrån. Då måste man göra det nerifrån. Vad säger du, Bert? Jo, men det är ju sant. Alltså, vi var ju ett parti som bestod av en massa människor som plötsligt samlades här. Och vi kände ju inte, jag menar, jag hade ju ingen aning om vilka som stod på riksdagslistan. Och jag menar, Ian plockade ut ett antal som han tyckte var lämpliga personer. Jag menar, det hör ju själv, det är en omöjlighet. Man vet ju inte vilka intentioner de här personerna hade. Och, jag menar, man ser ju... Jag menar, det är ingen lätt sak att komma in i riksdagen heller, för att det är ett oerhört tryck från de andra partierna. Det var en osannolik situation att överhuvudtaget kunna bilda parti på det sättet. Skulle det gå att göra om, tror du, överhuvudtaget? Det gör det inte, och man ska inte göra det så heller. Man ska inte göra det. Är det här nu, alltså, partibildaren sitter och gråter ut och säger att det här borde jag aldrig ha gjort? Inte på det sättet som vi gjorde. Alltså. Jag menar, för det första så måste man hitta personer, typ Jan Geo, som är helt som kan stå på ekonomisk egen grund, som inte kan vara påverkbar från något håll. Man hittar inte 25 sådana personer. Men Jan Jo är alltså tänkbar partiledare? Nej, inte det handlar om, utan han är ekonomiskt oberoende. Och det måste du nämligen vara, för att du blir styrd av systemet. Du kan ju se i de stora alla partierna... Alla blir ju giriga enligt dig. Ja, alla vill suga åt sig egna fördelar. Så är det i de stora partierna också. Jag brukar ta ett bra exempel. Vidar Andersson kom in som en rebell i Socialdemokraterna. Idag är han fullständigt anpassad till systemet för att överleva i politiken. Nu kan han ju inte svara dig. Nej, inte men så är det. Men däremot har dina partikamrater, de som fortfarande är partiledare, Vivian Fransén och en partisekreterare Lars Mokvist, skrivit och sagt att de vill inte vara med ihop med er och prata om det här, kan man säga. De tycker att du bara svänger dig och är kappvändare och så. Jag förstår att inte de vill. Jag skäms faktiskt för det som finns kvar idag. Du skäms för resterna efter dig själv, så att säga? Ja, det måste skäms jag säga. Skäms du för det du gjorde överhuvudtaget? Nej, jag kan väl säga så här. Jag är stolt för att våra idéer fortfarande lever kvar. För att jag menar, mycket av det Socialdemokraterna kör med idag, det var ju våra idéer från början. En riksdagsledamot som tillhör Ny Demokrati och som vi bara kommer hit har sagt att nej, det vill jag inte. Ett årslångt sorgearbete är nu över. Och nu vill jag inte längre ha med Ny Demokrati att göra. Det är eftermälet. Nej, men det är samma med mig. Jag vill ju absolut inte ha någonting med det som det står för idag. Ny Demokrati är slut alltså? Ja, det är det. Hoppas jag faktiskt under de formerna som finns idag. Jag menar, Holken och jag vet vilka som är kvar i Ny Demokrati. Kan du nu titta rakt in i kameran och säga att jag lovar att aldrig göra så mera? Alltså, det är det som är kontentan. Nej, jag menar, för min egen del så kommer jag ju aldrig... Man ser att det är omöjligt alltså, att blanda sig i politiken på det sättet. Och speciellt som affärsman är ju helt omöjligt. Och jag kan förstå att folk är frustrerade. Jag vill säga så här, för att påverka idag så fordras det nog att göra som fransmännen gör. Gå ut på gator och torg och protestera. Jag tror inte det finns någon annan möjlighet faktiskt. Antingen en Jan Guillou eller också Folkets revolution på gatorna, det är ditt förslag i dagens läge. Inget nytt parti alltså, det är helt klart. Nej, visserligen så är opinion... Jag tror jag hade gjort mer nytta som opinionsbildare faktiskt, med samma idéer faktiskt. Mycket mer nytta faktiskt. Fast det är klart att
Man kan väl säga så här då, vi rörde om och det var viktigt under den perioden. Och mycket lever kvar idag alltså, genom andra partier, för att idéerna var inget fel på. Det var bara genomförandet som var fel på. Och kanske en del företrädare. Men märk väl, alla i riksdagsgruppen var inte på det sättet som Holken har beskrivit det. Okej, det fanns många duktiga också. Tack för att ni kom hit. Vi får se hur ni fortsätter att äta upp varandra om det finns något kvar. Tack så mycket. Omkring 20 000 människor, det vill säga hur många, men åtminstone så många räknar man med, lider av elöverkänslighet i landet. Flertalet av dem, de säger att de här problemen börjar i samband med att man sanerar munnen från amalgam. Nu är det nya, det här har vi pratat om många gånger, både elöverkänslighet och amalgam i olika tv-program och olika debattprogram och paneler av olika slag. Det nya nu är att på den sista tiden har en rad forskare kommit fram till att det måste finnas ett samband mellan elallergi och amalgamet i tänderna. Socialstyrelsen, ja, de ryggar fortfarande för det här rätt kraftigt, det här sambandet. Det kan man förstå. Det skulle innebära ett rätt så allvarligt krav på staten, nästan en bomb, om man erkände att så här kan det vara, därför att skadeståndsanspråken skulle inte bli nådiga från de människor som, nästan alla, som har amalgam i munnen. Ulla Hilding, du tillhör den här gruppen som hade, precis som de flesta i din generation, de här amalgamfyllningarna. Och bestämde för att ta bort dem. Ja. Berätta. Ja, det var egentligen ett vanligt tandläkarbesök där det var dags att byta ut ett antal fyllningar. Och där frågan kom upp, ska vi inte göra det vit och fin i munnen? Och det var ju en attraktiv tanke, så jag sa att visst, så gör vi. Mm, så, det... så gjorde vi. Ja, och mest var det, du hade inga funderingar annat än på att det... Ja, kanske lite grann så, men inte till närmelsevis i förhållande till debatten idag. För detta var 88-89. Ja, mest ett estetiskt beslut alltså. Ja. Lite blandat, ja. Kanske, men inte alls utifrån en medicinsk aspekt. Då. Så gjorde du det här och så hände någonting? Ja, det gjorde jag och blev sjuk helt enkelt. Hur fort och fick, ja, det kom ju krypande, lite olika symptom, var lite hudutslag och lite blåsor i munnen och lite ont i huvudet och ont i käken och ont i tänderna och lymfkörtlar och armar och ben och hjärta. Och det finns men alltså, det vän av ordning då kan fundera över, det är ju, du tog ju bort det här alltså. Ja. Då skulle man ju tycka att då var ju en av riskfaktorerna borta. Ja, men istället så, blev du sjuk. Alltså. Ja, men det är ju inte så enkelt, vet du, utan det kan de här herrarna då beskriva mycket, mycket bättre än jag, men det här är ju en lång upparbetning i mitt fall under 27 år. Där då amalgamet hade sipprat ut i kroppen och ut och i fettväven. Och kroppen hade anpassat sig. Va? Sen är det nog också så att en bov i dramat är då så att säga, förgiftningsfenomenet i sig. En annan bov i dramat, vilket då bekräftades senare i mitt fall, var då en överkänslighet mot tungmetaller, kvicksilver, tenn och bly. Och det betyder ju att då ska du inte ens ha en fyllning i munnen om du har en allergisk disposition. Så att jag hade ju 16, så den kombinationen var ju mindre lyckad. Men du bestämde, eller konstaterade, alltså, så långt du kan tro då, så har det här samband med varandra. Alltså det är en elöverkänslighet som uppstod då i det här fallet. Alltså. Ja, nu är det där med elöverkänslighet är ju svårt, va? Därför att i såna här sjukdomsmönster så har du så många symptom att det är väldigt svårt att göra bedömning när kom elöverkänsligheten. I mitt fall kunde jag alltså konstatera att när jag var av med en massa symptom så småningom, så blir man med tiden ganska analytisk och undersöker alla varianter. Då börjar jag inse att det här var ett fenomen och lärde mig ju då, så att säga, hur jag skulle hantera även det. Men du har ändå dragit slutsatser för din egen del, så långt du intellektuellt och med den, ja, det du har tagit till av forskarna. Att det här hade samband. Ja, det måste jag svara ja på. Kan inte vara inbillat, svarar du. Vad svarar du på det? Om jag säger att det här är en inbildning? Ja, då säger jag nej. För det är ju det du ofta har hört. Att... Ja, men det svarar jag nej. Ingen inbildning. Kärringsjuka, säger de. Ja, jag vet inte när den uppträder i tid. I mitt fall var jag... Ja, eller, nej, du behöver inte ha med ålder att göra, utan överhuvudtaget. Det är en slags förnedrande kärringsjuka i största allmänhet. Ja, vad trodde du? Jag trodde det hade med såna här hormoner att göra, att vara inne på det. Och ålder och sånt. Va? Det, bara gnällspikssjuka då, om jag säger så?
Ja, det är klart att en och annan som jag träffar i systemet tänkte nog den tanken. Men jag var ju aldrig sjukskriven och det var ett antal fenomen som just var mina då som kanske inte stämde med den bilden, jag vet inte. Men det har du ändå hört rätt ofta det här om, även om det både gnälligheten och klimakteriet. Jag möttes inte, och jag möttes faktiskt av ganska stor respekt och många av de doktorer som då tittade på mig och uteslöt alla farliga sjukdomar i den traditionella medicinen tyckte jag att det här var ganska märkligt trots allt. Nu tänkte jag faktiskt inte bara på det, för jag vet att du har engagerat dig tillsammans med rätt många andra människor, eller mött många andra människor, och det är väl många som har hört det här. Ja, och då är det så här va, att det är ett av skälen till varför jag är här idag. Det är därför att jag har då kämpat oerhört mycket va, och jag har haft hjälp av den profession som jag normalt utövar att samla information, och jag har hittat sådana här människor som då finns och som gör ett fantastiskt jobb ute inom olika professioner, och den möjligheten har ju inte alla, och många har då en oerhört respekt för den här vita rocken som kanske då har en annan. Vi ska komma tillbaka till er som sitter här med oss också i studion, men det här med kvinnobilden i det här och den här frågan om det är speciellt många kvinnor. Ola Kongshag, du är med oss och kan berätta vad som hände dig. Ja, för ungefär 3 år sedan så insjuknade jag och under en 3 månaders period så tappade jag 30 kilo i vikt och fick andningsbesvär, blod i avföringen och sår i masrupen, sår i armhålorna och sår och röd hud då, eller missfärgad hud då. Och jag hade nästan ungefär 100 olika symptom, dock inte alla på en gång. Du är man och inte kvinna, och hur gammal? Jag är 35 år då. Mm. Och det här var i samband med den här amalgamsaneringen som man kan kalla det då? Ja, lite kort var det så att jag tappade en plomb. Gick till min vanliga tandläkare och sa till honom, hör du, sätt in något annat istället så ser det snyggare ut, något vitt plast eller sånt där va. Jag visste ingenting om amalgam kunde vara farligt eller så. Han gjorde detta, ungefär efter 2 månader så började jag rasa ner i vikt och få alla symptom, bli jättesjuk. Och till slut då, sommaren 92, så satt jag i rullstol. Jag var alltså förlamad och kunde nästan inte röra mig. Alltså jag låg i sängen och hade hjälp för att gå till toaletten. Och upptäckte då ungefär samtidigt att i samband med svår metallsmak i munnen så började jag associera att det här kan ju vara amalgam, tänkte jag då, eller tänderna då. Men jag var fortfarande skeptisk då. Och sen så kom jag till en tandläkare då, Vingåkerstandläkarna då, som faktiskt räddade livet på mig, för jag höll ju på att dö helt enkelt då. Hur mår du idag då? Idag mår jag betydligt bättre. Jag skulle aldrig ha kunnat sitta här i den här studion för 3 år sedan så att säga. Så jag tål el betydligt bättre idag än förut. Det gör jag. Och du ser klart det här sambandet, eller det hävdar du också? Alltså? Ja, ingen som helst tvekan så att säga. Ja, tack så länge. Mats Hansson, du har stött på många. Känner du igen historien alltså? Ja, från många, många fall ja. Och inte bara i Sverige utan utomlands också. Docent och forskare på de här frågorna, är det så att säga, svårt eller lätt att forska kring de här frågorna? Att blir ni tagna på allvar eller vad är det som händer i forskningen? Ja, vi blev väl tagna på allvar. Ja, först var det ju en väldigt skepsis förstås från alla håll, inte minst från tandläkarna. Men vi blev första hand tagna på allvar av patienterna, de drabbade, som har då varit till stor hjälp och försett med information. Och sen så har vi haft väldigt gott gehör hos politikerna, det måste jag säga. Även om de inte alltid har lyckats hjälpa som de verkligen har velat. Men det nya som tycks vara på gång nu, det är att ni hävdar att nu börjar det komma fram belägg för de här sambanden alltså mellan amalgamet och elöverkänsligheten. Ja, man kan väl säga att det är alltid väldigt svårt att bevisa saker och ting när det gäller det kliniska fallet och den sjuka människan, men det är på cellnivå och djurnivå som det börjar komma fram bevis hur de här effekterna utlöses och samverkar. En annan forskare, du hävdar också att det är det som är på gång nu alltså? Ja, man tar ett väldigt intryck av patienter som vi just har hört flera fall här, och samtidigt det som kom mig att verkligen intressera mig för detta var ju studier gjorda här i Göteborg av Högstedt och Örtendal, där de placerade provplomber av amalgam framför bildskärmar och mätte den spontana frisättningen av kvicksilver, och när de slog på bildskärmarna då ökade den statistiskt signifikant.
jag tror det var 3 eller 5 gånger. Och där går det ju inte att hävda att det är käringsjuka eller någonting, för de här provplomberna stod ju lösa i trärack på bordet. Och då blir man naturligtvis väldigt fundersam. Vad händer om du sätter in de här plomberna i munnen på folk, sätter dem framför ordbehandlare, datorer, bildskärmar, tv-apparater hela livet? Kommer vi därigenom bli exponerade eller inte? Kommer den expositionen vara farlig eller inte? Vi skulle gärna vilja sätta igång mera forskning runt omkring det. Men jag tror att skulle vilja, varför gör ja, det? Ja, precis. Men jag tror att en av de viktiga frågorna är att det är svårt att få resurser till att göra de här sakerna. Det finns inte alltid det intresset. Och precis som Mats sa här så har vi ju ett väldigt starkt stöd av vissa politiker och sånt. Men jag tror att vi behöver betydligt större stöd för att man ska våga ta de här frågorna. Sen tror inte jag att det handlar om skadestånd och så, utan jag tror att patienterna i första hand vill bli friska och leva ett bra liv och men anpassa varför, sig till detta. Varför är de, du hävdar alltså att ni inte riktigt får stöd, ni får inte myndigheterna med er på forskning och så vidare. Det här är någonting som hålls lågt alltså. Varför menar du att de skulle göra det i så fall? För alla vill väl ändå att folk ja, det vet jag inte varför de skulle göra det. Och samtidigt måste vi naturligtvis ha samma väldigt kritiska inställning som de här myndigheterna och sånt. Vi representerar ju samtidigt också forskningsvärlden. Och därför så kan vi ju naturligtvis inte tro på ett samband, utan vi måste också verkligen se att det finns där. Och till det måste vi då göra studier av olika typer, och inte minst då vad det gäller människan. Trycket har ju ökat mera från allt fler människor. Är det det här, ja, det nya datasamhället till exempel, det är ju helt uppenbart att det är någonting som har kommit på de senare åren, att folk faktiskt sitter där. Men du vet att du har ju fler faktorer. Det är ju så här att det som är i amalgam, det är kvicksilver och det är ett gift. Det är ju ingen som tvekar om att det är ett gift. Sen kan du säga då att hur det sen beter sig i en miljö som du exponerar för fler och fler saker. Och det här med datorer, skenor i taket, spotlights. Du har ju otroligt... Ja, vi rör oss i helt andra miljöer än vad vi gjorde bara för några år sedan. Dessutom så vet vi inte riktigt hur den miljön ser ut. Till exempel är det så här att vi i Sverige fram till 1995 har haft en byggnorm där du sätter elledningarna i plaströr i väggen. Så sätter du en gipsskiva på och den är gjord av sand. Och den blir alltså spänningsatt. Så när du ligger och sover, om du då ligger med en sån elledning i väggen och med en sån gipsskiva, så har du ett stort antal volt per meter, alla lampor släckta. Och ändå är jag exponerad. Ja, och hur påverkar det så att säga amalgamet eller andra tandmaterial eller hjärnan du har där livet inne? Är komplicerat. Nu har vi så faktiskt Per G. Svarting som är medicinalråd i Socialstyrelsen och även docent Carl-Johan Göte med oss här. Per G. Svarting, hur intresserade är man på Socialstyrelsen att göra någonting åt det här? Ja, jag vill säga att... Vi ryggar visst inte för att ta itu med de här problemen som det antyddes inledningsvis. Senaste 10 åren har vi haft 3 expertgrupper som har granskat forskningen och kunskapsläget när det gäller amalgam. Och nu senaste året också när det gäller elallergi. Och ett viktigt budskap i dem är att de besvär som patienterna sätter samband med amalgam och elallergi, de är verkliga, de måste tas på allvar. Och det framhåller vi verkligen. Ja, men det har ni ju sagt, men sen har ni ju inte kommit så mycket längre. Däremot har vi sagt att sambandet behöver inte vara med amalgam och elallergi. När man tar och undersöker på ett vetenskapligt sätt om det finns ett samband, så kommer man inte fram till detta. Och det har man tyvärr inte kunnat få fram. Vi kan inte låsa fast oss i enstaka lösningar här. Det är väldigt stort ansvar att råda folk att elsanera eller att bara bort alla sina amalgam på de grunderna. Man måste behandla varje patient individuellt och se efter vad är det för problem de har, vad är det för sjukdomar man kan hitta bakom och behandla dem så att man stöder dem. Men Per, vi ska ju inte prata om enbart elsanering här, men du vill inte råda andra människor, men Socialstyrelsen själv har ju elsanerat, det vet vi, och det har vi sagt för. Men det intressanta här är väl ändå stöttan i så att säga, forskning, eller är det så att forskarna känner sig missgynnade och de får inte tillräckligt med stöd ifrån er, tycker de?
Vi tycker att det är väldigt positivt med forskning, men Socialstyrelsen själv bedriver ingen forskning. Men vi följer forskningen och vi ställer samman resultat när det kommer nya. Vi är mycket intresserade av detta. Vad säger du nu? Du sa ju nyss att du till och med känner motarbetat. Ja, inte utav Socialstyrelsen eller så, men jag tycker det tas upp en väldigt viktig fråga här, nämligen att vi kan inte peka ut en enda faktor. Det får inte vara som så att efter programmet alla rusar hem och börjar borra bort sitt amalgam eller någonting sånt. Det kommer inte lösa problem. Om man ska tolka ja, det. Dessutom riskerar vi det. Sen tycker jag vi kan kommentera någon av de här rapporterna. Jag känner då bara till rapporten rörande elöverkänslighet där man valde ut ett frekvensområde och om vi gör den till en millimeter långt så var resten av frekvensspektrum som var av intresse 10 miljoner mil långt. Hur kan man på en millimeter bedöma 10 miljoner mil av information? Mm. Det förstår jag inte riktigt. Därför talar du lite i bilder här, men om du skulle låta säga nu vad du menar. Vad ja, alltså en väldigt, väldigt liten del av intresseområdet belystes i den här rapporten. Och ändå lyckades man på denna lilla delen säga att det här kunde man bäst förstå som en psykologisk förklaringsmodell. Jag tror att det vore bättre att säga att vår kunskap är så liten här så vi kan inte fälla några slutsatser, inte ens som expertgrupper. Nej, men det gör ju utan vi måste... Peggy Svärting heller? Jo, alltså, inte han själv, men Socialstyrelsens expertgrupp när det gäller elöverkänslighet kom ju fram till att man hade en psykologisk förklaringsmodell vad gäller elöverkänslighet. Och det baserar man på en halv dropp i havet. Ja. Jag tror att det är viktigt att forskningen får gå vidare där och att man inte är rädd för att samla in ytterligare mer information. Socialstyrelsen är ju inte en anslagsgivande myndighet, så det är ju inte deras ansvar. Mm. Det finns ju andra som ska göra detta. Men de anslagsgivande, alltså, så, det betyder ju vad Socialstyrelsen faktiskt har för uppfattningar även för de anslagsgivande myndigheterna. Ja, det är riktigt. Kan man då säga, eller vill du till och med gå så långt, att deras så att säga, inställning, brist på intresse möjligen, hämmar anslagsgivande myndigheter? Ja, fast å andra sidan, efter den här rapporten som då kom i januari år vad gäller elöverkänslighet så backade ju Socialstyrelsen väldigt bra och erkände att det fanns uppenbara brister och de krävde också fram underlag från expertgruppen. Och som du också säger, man har ju själv då elsanerat sina lokaler på Socialstyrelsen. Känner du att du inte har fått tillräckligt forskarstöd så att säga? Ja, det beror på vilka forskare man har kontakt med förstås. Så att vi har kontakt med dem som har ett genuint intresse. Men vad jag skulle vilja säga är att man kan ju inte hålla på att utreda i decennier. I amalgamfrågan i 15 år nu. Folk är ju tvungna att göra någonting på egen hand och skaffa sig så mycket information och den information de finner mest trovärdig. Och den kommer inte från Socialstyrelsen. Nej, tack så mycket. Ja, vi bygger ju på vad forskningen kommer fram till och vi är beroende av forskarsamhället och det gäller ju för de som har nya intressanta rön att få dem accepterade, att visa att det kan göras om igen och att det är tillräckligt stora studier så att det är hållbara. Det finns väldigt många studier som inte håller i längden. Det kan man, skulle man följt varje ny rapport i amalgamfrågan så skulle man byta fot många gånger. Mm. Men det blir lite moment 22 det här, att dels är ni intresserade men samtidigt så vi kan inte lyssna på allting. Alltså det går runt och ni motsäger varandra? Nej, vi ställer ju samma krav på amalgam och elallergisymptomen som på all övrig sjukdom, alla övriga sjukvård. Mm. Och det omvärderas ju hela tiden så att man ser att det verkligen står att man inte ställer till skada med patienterna. Mm. Jag tror att det råder ingen som helst tvekan om att det behövs mera pengar till forskning. Det behövs ett samarbete mellan olika länder där vi är ett land. Jag tror men är man framme där nu menar du att nu är ni så klara över att här finns det ett samband. Det finns... Nu måste vi gå vidare och då är det bara forskning som kan gå vidare. Ingen som helst tvekan. Och det är inte tillräckligt alltså med forskningsresurser idag. Dessutom så finns det fantastiskt mycket kunskap att hämta bland teknikerna. Mm. Under hela den här resan jag har gjort så har jag fått ett fantastiskt mottagande av tekniker. A när det gäller metaller och B när det gäller elektromagnetiska och elektriska fält. De kan massor och har oerhört respekt. Det finns flera olika forskningsmoment. Carl-Johan Göte, vad ska man göra? Du sitter också med oss i Stockholm. Vad ska man göra här då? Tycker du att det är nödvändigt att gå vidare? Ja, helt klart. Jag håller helt med om att det finns mycket som talar för att elallergi och amalgamsjukan är två olika varianter utav samma sjukdom. Ja, men är det bara en psykisk sjukdom så att säga? Ja, är det... Nu säger du bara psykologisk, bara psykisk sjukdom. Detta belyser ett samhällsproblem som vi på något sätt måste lära oss att bemästra. När vi pratar om psyke och psykologiska fenomen så är det sannoliken inte bara.
Nej, det är okej, okay, och det är vi nog överens om. Men är det ett psykiskt problem eller är det faktiskt? Ja, men är detta ett problem som då är psykiskt, eller vad är det för problem om du definierar det? Om vi tittar på det hela historiskt, så är det helt klart att det här inte är något nytt problem. Amalgamekvivalenter och elektrisk bildskärmssjukeekvivalenter fanns redan på 1800-talet och spreds som epidemier över hela den dåtida i-världen. Men forskning måste väl ändå vara lämpligt, oavsett vad vi säger här och detta? Absolut. Och absolut. Det är vad vi kommer att se. Men det är väldigt viktigt att forskningen är förutsättningslös. Vi får alltså, om vi ska kunna bedriva en effektiv forskning, inte starta med utgångspunkten att vi vet vad orsaken till de här sjukdomen är. Okej, okay. Där måste vi stanna. Vi tackar så mycket för ikväll. Kvällsupptåg tillbaka imorgon. Nu är det Rapport.